Förlåt, ett straffkast eftersom det var ju ett bonuskast. Förlåt mig. Abdu Medjedub satte då 3 poäng totalt. Fortfarande ledning för Jämtland. Och så slarvar Gerke. Och då kommer man ju i den där möjligheten för Norrköping. Men Jämtland genom Niklas Larsson. 199 centimeter lång. River ner den där returen. Och då kommer Green spelat 6 minuter ut av den andra perioden. Jämtland i anfall genom Olle Lundqvist. Olle Lundqvist. Lundqvist då. Det är bara 10 sekunder kvar på skottklockan. Och Lundqvist han väl uppe i 9, 10, 11, 12. Titta vad snabb han är på fötterna. Och han gör det där så bra. Och då kommer Jämtland i anfall. Olle Lundqvist. Lundqvist behöver ha hjälp. Får det också utan Niklas Larsson. Olle Lundqvist. Då är det 2 straffkast för Olle Lundqvist. Till Niklas Larsson, till Olle Lundqvist. Purify i mitten. Hade en möjlighet, men Olle Lundqvist tittar upp. Purify alltså som spelade för Jämtland, precis som Pudå förra säsongen. Jämtland var tidigt i idag. Han kommer inte förbi Schönberg där. Schönberg gör det riktigt bra. Och så slarvar han en 3 där. Och William Paul räddar den där bollen till Olle Lundqvist. Ja, där händer det mycket på en gång. Olle Lundqvist springer under korgen. Så de kan inte avvakta. Och den där 3:an då som är nere. 3:an är ju nere och in i korgen men går upp igen. Och Jämtland då går upp. Här inne gör ställningen 66-67. Norrköping i anfall. Med fantastiska Gary Blakes. I det där läget. De släppte honom och det hade de inte mycket för. Och så slarvar Norrköping i anfallet då. Olle Lundqvist tekar in den. Som gör det där överraskande. Kommer ni ihåg när han slänger bollen i axeln? Fjärde. Det är intressant att notera. Det är ändå 7 minuter kvar. Med 4 foul helt plötsligt. Och då är det Kjellbom ut. Får i den där bollen. 72-69. 3 poängs ledning för Jämtland. Olle Lundqvist. Bollen, och det får man inte göra. Då blir det Jämtlands boll istället. Olle Lundqvist. Lundqvist då. Ja, ska han gå mot korgen då? Han springer ifrån Jocke Kjellbom. Med sig. Nikarinen blir lite stillastående, men Purify, han har ju en 3 som heter duga. Och sen 5 poängs ledning för Jämtland när Olle Lundqvist har 2 straffkast för Jämtland. 78-72, 4:11 kvar. Vidare. 4 minuter kvar när Jämtland dubblar och Blakes, de där grabbarna har. Micke Lindqvist. Nej, det där är inte något bra skott. Olle skjuta. Norrköping måste skjuta 3 nu för att komma Lindqvist. Och det är precis så här. Nu gäller det att sätta de chanser de får.